Two cappuccino, one americano. One americano. Känns som att det var ödet att få åka tillbaka hit, för jag tror jag annars hade aldrig åkt tillbaka hit. Så det är häftigt att få uppleva det igen och få uppleva, alltså, komma ihåg liksom minnena och alltså tiden man hade här. Jag har några vänner fortfarande som jag fortfarande har kontakt med sen tiden här och fortfarande pratar med till och från, så man har fått några vänner för livet sen tiden här, så häftigt som jag sa att få uppleva det ännu en gång. Hur känner du över din roll den här veckan? Nej, det är som sagt, jag vet att jag är en av de äldre killarna i laget, mer erfaren, och det gäller för mig att visa vägen att få dem att vara trygga och göra det de är bra på, för att det är otroligt duktiga fotbollsspelare som är här. Jag har mött dem flera gånger i Allsvenskan, men att få träna med dem och se dem liksom lite närmare, så grymma och duktiga spelare, så jag vet att vissa av dem kanske är lite nervösa för att få vara med här, men det gäller för mig att visa vägen och sättet jag spelar på att få dem trygga, och som jag sa, det gäller bara för dem att våga, för att kvaliteten finns där. Det känns som att man har känt dem längre. Även om man har mött dem och morsat och hälsat på dem och så, men man känner inte dem, utan nu lär man känna varandra och man får se vad fina killar är, men samtidigt hur otroligt duktiga och skickliga fotbollsspelare de är. Jag hade ju lite liknande som med Hammarby i år. Vi hade många unga spelare, så jag är van vid det, men de här är, alltså, om du ser till exempel en som Saletros, inte direkt ung, utan otroligt bra fotbollsspelare, men Nanasi är ung, men ändå blev MVP i Allsvenskan, så han har ju erfarenheten och han är ju bara släppa loss och göra sin grej. Och sen har vi några till som är den åldern, men ändå har några års erfarenhet av seniorfotboll och Allsvenskan, så för oss är det bara liksom öppna vägen för dem och låta dem göra deras grej. Det de har gjort bra i år i Allsvenskan, och låta dem göra deras grej här, samma grej som har tagit dem hit. Så det gäller bara för oss att vara där för dem om de behöver något, men annars är det för oss också att prestera, på det sättet visa vägen för dem och göra det enklare för dem. Såklart att jag är här för att jag behöver också prestera. Jag är inte här som en ledare, utan jag är här som en fotbollsspelare. Men sen som jag sa, det faller naturligt att jag också har lärt mig från det här året med Hammarby, med många unga spelare, hur det gäller att hantera dem och få dem att prestera på topp. Som jag sa, det faller bara naturligt. Jag vet att det har varit en snackis om att svensk fotboll är på väg neråt på något sätt. Eller inte på väg samma håll som Danmark och Norge, de här. Men jag tycker att det är fel. När man ser alla spelare som kommer upp, det är en annan sorts fotbollsspelare, en annan sorts teknik som inte kanske fanns förut. Nu är det bara alla spelare som kommer upp är skickliga fotbollsspelare, duktiga fotbollsspelare, så jag är inte orolig på det, utan jag tror att inom en snar framtid har vi en världsstjärna som Norge har med Haaland, utan jag tror vi kommer nå dit, och som jag sa, alla spelare som kommer upp nu är otroligt duktiga. Annan sorts fotboll om man ser om man jämför med 10 år sedan, nu är det en annan grej, liksom. Alla är så duktiga, så det är kul att se. Träningen här, man känner att de är otroligt duktiga. Om man ser till hur Allsvenskan, åt vilket håll den är på väg åt, om du kollar på Rydström i Malmö, om du kollar på Kim Hellberg hos oss i Hammarby, om du kollar på Henrik Jensen i Kalmar och många andra tränare. Många vill åt det här moderna fotbollen här, att äga mycket boll och vara skickliga i sättet man vill spela upp och skickliga med bollen. Som jag säger, nu ungdomarna, alltså, om jag berättar om Hammarby, hur de funkar, om man kollar på akademierna, när jag ibland kollar på P12, om man säger så, jag var inte så bra i den åldern, det kan jag garantera. När jag kollar på dem, jag blir fascinerad hur duktiga och taktiskt skickliga de är, hur tekniskt skickliga de är, så jag är inte orolig när det kommer till svensk fotboll, utan jag ser verkligen ljus framtid för svensk fotboll. När jag kom upp så var inte fotbollen på samma sätt som den är nu, att det mycket baseras på att vara skicklig fotboll, utan den tiden var att man var tvungen att vara stark fysisk, både konditionsmässigt och även i styrka. Nu är det allt baseras på hjärnan och skickligheten, och det är kul att se. Om jag hade fått välja så är det jag vill.
framtiden är just för svensk fotboll och det ska bli kul att se hur det kommer bli. Rydström, Jensen, Hellberg och Danne i den kategorin. Ung, spännande tränare som är väldigt taktiskt skicklig. Vill verkligen spela en fin fotboll, dominera matchbilderna med att äga mycket boll. Så det är, han är där han ska vara tycker jag. Det är häftigt att se att en sån här ung tränare kan få leda januari-turnén. Det är otroligt skicklig tränare och välförtjänt. Nu ska vi till min favorit souvlaki-restaurang och äta souvlaki. Jag bodde typ andra sidan här bara. Det var nära. Så jag brukade äta här. Hur ofta käkade du här då? Ja, inte så ofta heller. Någon gång i veckan kanske. Det är ju ganska. Någon gång i veckan. Varannan vecka kanske. Ja, det är så här grekisk souvlaki kan man säga. Med gyros och allt möjligt. Så. Ja, bra mat. Ja, men vad är det du käkar? Jag brukar ta någon souvlaki, om det är kyckling eller om det är lamm eller gris, olika. I take Cyprus pita bread with pork souvlaki. What? Yes, I don't care. But no fries. Det är värt att vänta då? Exakt, därför sa jag bara, jag bryr mig inte. Det får ta tiden det tar. Jag berättade till frugan innan jag åkte hit att jag skulle just till det här stället och då sa hon, nu blev jag avundsjuk. Så jag förstår henne. Hon tyckte också om maten här. Hon tyckte det var jättegott när vi brukade äta här. Så ja, hon får, jag kommer skicka när maten kommer också. Retas lite med henne. Sen har vi middag på hotellet också. Så. Så bra som jag minns det. Jag tror råvarorna, liksom, salladen och löken och tomaterna smakar annorlunda. Och du anser alltså att om man åker till Cypern och så, då ska man gå hit? Då ska man hit och äta. Jättebra. Nu är humöret på topp igen efter den goda maten. Vad ska vi nu då? Nu ska vi till hamnen och se vad som finns där. När man närmar sig ett slut på säsongen så ser man fram emot semestern och får ett break kan man säga. Men sen en vecka senare så kliar det i ben. Liksom. Man vill bara köra igång igen och börja spela fotboll och träna. Man saknar sina lagkamrater. Man träffar dem mer än sin, vad man träffar sin familj. Så man blir rätt så tajt med sina lagkamrater. Men nu ser jag verkligen fram emot att börja köra igång och börja träna och spela träningar och matcher. Jag pratade liksom med Danne och dem också, Bäckström, angående man har inte rört så mycket boll innan det här. Jag tror jag rörde bollen 3 gånger innan. Och att börja träna fotboll eller det som vi har gjort och varit på gymmet och löpt. Och, det är inte samma sak. Kroppen, man känner ju av direkt efter första träningen. Och det är de förberedda på. De har lagt upp en jättebra plan. Det kanske var min enda oro att man inte skulle orka, att man skulle få känningar, men de har lagt upp en jättebra plan, så nej, jag är inte orolig så, utan allt är extremt professionellt. Nej, under covid så var vi inlåsta, man fick gå ut och träna en timme om dagen, motionera en timme om dagen, och här brukade jag springa, jag brukade komma ner där borta och sen längs med hela här, den här hamnen och förbi och sen runt tillbaka hem, så man klagar inte på den här löprundan. Det blir många såna här löprundor då. Ja, det kan man lugnt säga. Jag var här 3,5 månad och man fick gå ut en gång om dagen. Och det var antingen att gå och handla, läkaren eller motionera. Och vi var ju tvungna att följa ett strikt program. För man visste inte om säsongerna skulle börja igång eller vad som skulle hända. Och då var vi tvungna att hålla igång. Vi hade de här löprundorna. Sen kom säsongen aldrig igång, så det var onödigt. Lockdown här var inte så som det var i Sverige. I Sverige var det allt som allt öppet, men här var det helt stängt. Allt var stängt, alla butiker, restauranger, allt var stängt. Så. Därför fick man gå ut och springa istället. Man hade ju alla familj och vänner kvar i Stockholm och Södertälje. Och där man såg att de levde nästan som vanligt och här var man helt instängt, helt ensam.
Men ja, man har stärkts av det, kan man säga.